Gällande era snorungar! Men använd hjälmen då! Ja, det var nära det där. Ja, det var fruktansvärt nära. Det var hotet nästan det där. Ja. Det var... Vad gör vi nu? Vem är den här mannen? Jag vet inte, men det här börjar bli otäckt. Va? Gör ni det? Om du tar den här så kan du läsa, läsa hans tankar. Men jag vet inte hur det funkar, den är så långt bort. Vänta! Vi testar med kikaren. Men det kan faktiskt gå då. Ta den här. Okej, dit med den snabbt. Nu! Nej, ta bort hjälmen nu. Det där borde räcka. Vad tänkte han? Ja. Vänta ska du få höra, men vi tar det på vägen. Ja, kom då. Jag är inte framme snart. Du måste vara. Det här ser ut som det är platsen. Ja, det är väldigt lika. Jag ser kartan. Längst ut på klippan. Men då går vi dit då. Här måste det vara någonstans. Ja. Längst ut. Riktigt högt är det i alla fall. Ja, helt sjukt högt. Här vill man inte ramla ner. Nej du. Men det här med skatt. Men stod det inget i boken om hjälmen att man skulle använda den för att se skatten? Det har du rätt i. Testar du då? Jag testar, ja. Vänta. Kolla! Vad ser du? Ser du? Jag var där uppe på himlen! Ser ni inte? Jag ser ingenting. Jag testar med hjälmen! Testa med hjälmen! Ser du det? Ser det? Jag måste bara prova. Ja, visst är det underbart? Jag är klarare än det, jag har tagit tillbaka. Det är fantastiskt du! Det är ju helt galet.